Veckan började med en sån här rätt så håglös börshandelsdag egentligen. För det var ingen som ville varken trycka på sälj eller köp. Man ville nog vänta först och se vad grannen gjorde. Det är ju det gamla vanliga spelet här. Och eftersom ingen gjorde någonting så lyckades någon stänga på plus och någon på minus. Och de flesta gick hem väldigt tidigt, så det var rätt så tomt här på golvet rätt så snabbt också. Detaljhandelssiffrorna var bra, men man vill nu veta lite mer om det där, och det kommer ju senare i veckan. Och sen kommer ju husstatistiken också, som man förmodligen kommer att titta lite extra noga på. Men det är egentligen som man använder här som officiellt skäl till att man inte vågade göra någonting. Det var att det kom ut nya rykten, och delvis, om man nu ska kalla det, bekräftade i olika media att Federal Reserve har en plan nu över när man tänker stänga stimulanspaketen. Och det är ingen som har varken bekräftat eller dementerat. Och då ökar ju osäkerheten naturligtvis, och det kommer ju fortsätta en stund till, tror jag. De flesta förklarar att det här var ingen korrektion som vi såg, utan kallade för en andhämtningspaus. Och det behöver ju marknaden ibland när osäkerhetsmomenten är lite för många. Och det är nog så man ska kalla det för, en andhämtningspaus.